Vi ska gå till Efesierbrevets första kapitel. Så börjar, jag ska inte gå igenom alla sex kapitel för då får vi hålla på hela kvällen. Men vi ska börja från första versen i första Efesierbrevets första. Då står det så här. Från Paulus, genom Guds, observera nu, genom Guds vilja, Jesu apostel. Här var det ingen falsk blygsamhet, va? Det är ingen falsk blygsamhet, utan här, genom Guds vilja, Jesu Kristi apostel, punkt slut. Det var ingen ambivalens och trams hit och dit. Ja, så inleds brevet. Otrolig medvetenhet vad man sysslar med egentligen, va? Till skillnad mot många människor idag på det viset. Va? Och så säger han, och vad är det? Jo, till det heliga som bor i Efesus och tror på Kristus Jesus. Observera, alltså adressaterna är, vilka då? Jo, de heliga som bor i Efesus och som tror på Jesus Kristus. Den som tror på Jesus Kristus är helig alltså. Och det här, varför den som tror på Jesus, varför den personen helig? Det är för den är avskild för honom. Därför är man helig, inte i sig själv. Va? Men man blir helig av att vara med honom. Då blir man avskild. Helig är inte att man svävar 3 decimeter ovanför marken och har en gloria kring skallen som på vissa tavlor. Va? Utan helig är att man tillhör honom och är avskild. Man är uttagen ur denna tidsålders väsende. Va? Och så tillhör man honom. Därför är man helig. Det är de han skriver till. Nu ska jag berätta, för han skriver till oss också idag, 2000 år senare. Det är därför Bibeln är som den är, va? Det är inte bara en historiebok på den tiden, utan det handlar också om idag på det viset. Va? Och så skriver, nåd vare med er och frid från Gud vår far och Herren Jesus Kristus. Det är en tillönskan, en välsignelse som han ger till församlingen i Efesus. Det är inledningen på brevet, va? Till Efesus. Och Efesus, det låg alltså, om man åker idag så kommer man till en stad som heter Izmir i Turkiet. Och där ligger en ruinstad som heter Efesus, alldeles bredvid där. Och det är ute vid Egeiska havet, alltså där det havet som skiljer mellan Grekland och Turkiet idag. Där ligger den här staden, eller ruinstaden. På den tiden så bodde det heliga. Idag så bor det inte så många sådana där, kan jag säga. Utan idag så är det muslimskt. Hela Izmir. Det är Turkiet. Eller mindre Asien. Och så säger han så här. Välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader. Som med Kristus har välsignat oss med all andlig välsignelse i himmelen. Alltså det är enormt vad han skriver här. Va? Han har välsignat oss med all andlig välsignelse i himlen alltså. Det har han skrivit till dem i Efesus. Han skriver till dem, alltså all andlig välsignelse har han välsignat oss med. Vilka har han gjort det med? Jo, de som tror på Jesus har han gjort det. Det är där det handlar om. Det är ingen sorts välsignelse över hela mänskligheten. Va? Det är inte alls en sån välsignelse. Utan det här är en välsignelse som han ger de som tror på honom. Och det är därför så viktigt att tro på honom. Va? För annars får man inte del av den här välsignelsen. Så ligger det till. Va? Det är därför det är så viktigt att ta emot honom här och nu. I den tid vi lever i nu, i dessa enorma orostider som har bara smält till under de senaste månaderna. Och det gäller Europa, det gäller Asien, det gäller på många ställen på det sättet. Och framförallt nu i Mellanöstern och sådär. Och det är krig, alltså. Det är krig i Europa, det har inte varit som 45 år, det var det på 90-talet i Jugoslavien. Men i alla fall, det är krig överallt och det oroar många människor. Och det kan man förstå att det gör. Men det är i honom vi har vår frid. Endast i honom. Jag kan berätta för er, jag var i Israel i mars. Då var det inte så oroligt. Och så kom vi till Betlehem, det är en palestinsk stad. Va? Och så kom vi dit.
Och då är det så att man får inte, när man kommer in på de områdena så får man inte, då får man inte med sig de vanliga guiderna. Då måste man få någon palestinsk guide med sig. Så kom det på en kvinna. Hon berättade då hur förtryckta de var och sådär. Ramallah var deras huvudstad. Men det var något märkligt med den kvinnan. När hon gick av bussen så säger hon så här. Det var helt otippat. Va? Så hon säger, ja, sa hon. De här problemen i Mellanöstern, sa hon. Det är inte klokt. Men det finns bara en som kan lösa det, sa hon. Det är Jesus. Så gick hon av, en palestinska kvinna. Det var helt otippat. Va? Alla satt så här, ja. Gud är stor, halleluja. Så kom vi för helt oväntat håll, va? Så att det är intressant, va? Och det är sant som hon sa, va? Så är det ju bara. Det är bara han som kan lösa de här problemen. Det är alltså Herren själv. Det kan inga militärmakt och ingenting, utan det är Herren som kan lösa det. Det finns ingen annan. Vi ska inte förlita oss på arméer och allting sånt här i denna tid, så vi ska förlita oss på Herren Jesus Kristus. Det är han som har all makt i himlen och på jorden, och det är han som kan skapa fred och försoning. Om människorna öppnar sina hjärtan förstås. Det är förutsättningen, annars blir det ingenting. Utan det blir bara hat och hämnd hela tiden. Han har utvalt oss i honom före världens skapelse till att vara heliga och fläckfria. Har du tänkt på dig själv när du tittar dig själv i spegeln? Ja, vad ser man där? Ja, det kan man ju undra. Men i alla fall, man ser någonting. Och så tittar man sig i spegeln, vad ser man då? Jo, man ser någonting sånt här. En som är utvald före världens skapelse. Det är vad man ser. Det står så här. Alltså, hur då? Jo, genom att svara ja på Jesus så tillhör jag de som är utvalda före världens skapelse. Alltså. Det är ju helt oerhört. Bara det borde att man börjar dansa på borden, har väl glädje, va? En enorm glädje, alltså, att vara utvald före världens skapelse. Det är ju inte klokt, alltså. Ha? Har ni tänkt på det? Vad Karl skriver, Paulus, alltså, största aposteln som har funnits. Ja? Farisé av oanade mått, alltså farisé, det betyder egentligen de avskilda, om man översätter till svenska. Han var farisé, han var den av dem som är de strängaste varianterna på alla lagar och förebilder, va? Föreställningar som han gjorde, va? Han var en förföljare av Guds församling av värsta slag egentligen, va? Så möter han Herren på vägen till Damaskus. Intressant, det är Syriens huvudstad idag. När man lär, alla de här platserna, de kan man åka och titta på. Alltså det är inga myter, det är inga sagor, va? Damaskus är Syriens huvudstad idag. Det är inte roligt att bo där, kanske. Men i alla fall idag. Mycket krig och elände. Men han var på väg dit för att hämta de som trodde på Jesus skulle bli dömda. Va? Och judar som trodde på Jesus skulle han hämta till Jerusalem. Då möter han Jesus. Hela hans liv upp och nervända. Totalt, alltså. Han som var den största förföljaren mot Guds församling. Han blir den största ivraren för Herren Jesus Kristus efter detta möte, va? Och det är intressant om Herren, vet du vad det är? Han kommer inte att ändra din natur. Ja, men jag vill bli ett stilla lamm som tänder ljus och knäpper henne. Nej. Om du är ivrig så kommer han använda din ivrighet så det bara smäller om det. Är du en tillbakadragen människa så kommer han använda dig som en tillbakadragen människa. Så är det. Många tror. Jag mötte en tant som sa åt mig, jag vet inte, tänk om han gör så att jag blir helt annorlunda. Nej, så han kommer använda alla svagheter du har också, så att det ordnar sig. Det fixar. Men däremot så kommer du få en ny herre i ditt liv. Och det innebär, när du får en ny herre i ditt liv, då kommer han att använda de gåvor han redan har gett i sin tjänst på det sättet, va? Och till att vara helig och fläckfri. Hur kan jag vara en fläckfri människa? Kan man ju undra. Tittar ni på mig säger att han kan inte vara fläckfri. Nej, inte i mig själv, men i honom är det. Det är för att han har iklätt sig. Han har satt på det. Ni ser ju kanske inte det. Men jag har faktiskt Kristi rättfärdighet på mig. Det har du också. Du ser inte det riktigt, vet du. Men du har Kristi rättfärdighet på dig. Han har satt på dig sin. Och när du kommer fram och ber, vi hör om bönerna. Ni kommer in och ber.
och upphöjer Herren, då kommer vi in i det allra heligaste. Och då ser han på oss som han ser på sin egen son. Fadern ser mig och ser dig när vi ber. Precis som vi skulle vara Jesus själv, för han har iklätt oss sin rättfärdighet. Helt enormt alltså. Därför är jag fläckfri. I kärlek har han förbestämt oss till barnaskap hos honom genom Jesus Kristus. Alltså är jag ett Guds barn. Jag är ett Guds barn alltså. Hur har jag kunnat bli ett Guds barn? Jo, för han har bestämt det så. Han har bestämt. När jag blir frälst och tror på Jesus så blir jag ett Guds barn. Jag blir ett Guds barn alltså. Sen kan vara 83 år eller 4 år, det spelar ingen roll. Jag är ett Guds barn, ålder spelar ingen roll. När jag är frälst, när jag är räddad undan denna världens elände, va? Då är jag ett Guds barn. Ja, men jag har haft så brokigt liv. Ja, du kan ju jämföra med vem som helst. Det finns alltid någon som har haft brokigare än vad du har haft. Det ska du veta. Så du ska inte sitta och tycka synd om dig själv, vet du. Det finns ingen anledning. Ja, men jag har haft så hemskt liv. Ja, visst. Men nu har du tagit emot Jesus. Nu har du inget hemskt liv längre. Amen. Sitt inte och gräv i det förflutna och tjafs, utan se på honom som är trons hövding. Det är det handlar om. Och ju mer den här galna tiden vi lever i blir på det här viset, krig och katastrofer, och här i det här landet skjuter man på varandra snart varenda stad, både stora och små städer, och sprängladdningar på lägenheter och så vidare. Vad ska vi då? Vi ska se på Jesus. Vi ska ha vår tröst och vår grund i honom. Sen får det se ut hur du vill med det övriga. Sen kan jag inte sitta och spekulera över saker och ting, utan han är trons hövding. Han är den enda som kan bevara oss. Han är den enda som kan bryta all djävulens makt. Och det är det han har gjort, men vi måste förlita och tro på honom alltså. På det viset. Ja. Till ära och pris för den nåd som har skänkt oss i den älskade. Och det är Jesus som är den älskade. I honom är vi friköpta genom hans blod. Ha förlåtelse för våra synder. Vi är så friköpta. På vilket sätt har han köpt oss? Jo, genom att dö på Golgata kors. Alltså hans blod på Golgata kors. Och när jag tror på honom får jag förlåtelse för all min synd. All min synd är förlåten. All min skam är bruten. Både skuld och skam och synd är bruten på Golgata kors. Därför har vi det här. Alltså det är brutet. Det har ingen makt över mig längre. Den makten är bruten. Syndens makt är bruten. Jag har fått förlåtelse. Jag är en fri människa i honom alltså. Och ibland möter jag har ju hållit på ett tag i firman, alltså Guds rike. Va? Och jag menar, när man möter till många kristna människor, jag hoppas jag på förlåtelse. Du ska väl inte hoppas att du förlåter. Du är antingen förlåten, eller så är du det inte. Det finns bara två alternativ. Man kan inte hoppas på någonting som man redan är, det är löjligt. Jag säger, men är du förlåten? Jag hoppas det. Du ska inte hoppas på det, utan du ska tro att du är förlåten. Tro och ta emot. Jag är fullständigt fri. Jag är fullständigt förlåten. Det är det handlar om. Kära bröder och systrar, sitter här. Och du som tittar där. Så är det. Tack vare den rika nåd som har lett flöda över oss med all vishet och insikt. Han översköljer oss med alltihopa det här. Alltså. För det viset. Ja. Ja, men jag har det inte bra. Nej, det kanske du inte har, va? Men det är han som är herre. Oavsett hur det är. Och hur du har det så är det han som är herre. Och det är han som är frälsaren. Och det är han som är befriaren. Och han som är helaren. Och det är han som bryter all makt som inte kommer från Herren. I dig, Jesu namn. Du blir fri. Du är fri, vet du.
Och så kommer vårt eget kött, det är det som finns här, det är det som är mot Herren i vår. Det är inte kroppen utan det är kött, det är en andlig princip egentligen. Och sen är det världens synsätt och sen är det djävulen, de tre själafiender som man sa förr i tiden. Ja, så kommer de och så berättar de för, ja men inte kan Herren höra dina böner, säger de. Som du är. Jag menar, du är ju, hur ska han kunna höra dina böner, va, säger de. Eller hur ska du tro, du tror att du är frommare än vad det är, säger de. Va? Ja. Och då brukar jag säga, ja, ni har helt rätt alltihopa, men nu har jag Jesus som min herre. Va? Så ge er av härifrån, i Jesu namn! Det är klart att de talar sanning också, de aporna, tänkte jag säga. Men i alla fall, mitt i alltihopa, va? De talar sanning. Men det är en sanning med lögn inlindad i det hela för att jag ska tappa frimodigheten och för att jag inte ska se på Jesus och tappa tro på honom. Men då säger jag, ge er iväg, jag har auktoritet i Jesu namn. Ge er av härifrån, era tankebyggnad ska krossas i Jesu namn i mitt liv. Och jag är friköpt från djävulens makt. Så ser det ut. Så försök inte. Ge er av. Jesu namn. Han har låtit oss veta sin viljas hemlighet i det beslut han har fattat i Kristus. Vad är det för viljas hemlighet? Den plan som skulle genomföras när tiden var inne, att sammanfatta allt i himlen och på jorden i Kristus. Alltså det är hemligheten. Det är en hemlighet som inte var uppenbarad riktigt. Den fanns hos profeterna som ett löfte när man läser skrifterna. Jeremia, Jesaja och så vidare. Men det fullbordades i Kristus Jesus. Och allt som finns är sammanfattat i Kristus Jesus. Både i himlen och på jorden. Det är ju därför Jesus kan säga så här. Mig är given all makt i himlen och på jorden. Men vem har givit honom all makt i himlen på jorden? Jo, fadern har givit sonen all makt i himlen och på jorden. Så ser det ut. Ja, men djävulen, har han makt? Egentligen ingenting. Om inte vi tillåter honom, vill säga. Om vi tillåter honom och vår tankebyggnad. För jag menar, demonerna och djävulen, de angriper våra tankar framför allt för att få oss på fall. Va? Och då tänker vi så här, jag är inte så värdefull, jag är i alla fall inte lika värdefull som mina grannar. Och jag är inte lika from som han som står framme, alltså jag, men det, då tar ni helt fel och så vidare. Va? Ja, jag är inte lika, jag läser inte Bibeln så mycket, jag ber inte så mycket. Det kan vara sant att upp, men han försöker få oss på fall. På det sättet. Men han säger, mig är given all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Och lär dem allt vad jag har sagt. Så ska jag vara med till tidens ände. Och döp dem i Faderns, Son och Heligans. Men alltså, det är detta uppdrag. Hur kan man ta emot dess uppdrag? Därför att han har all makt i himlen och på jorden. Annars är det löjligt om man skulle säga att man inte hade det. Va? Han har fått det från Fadern. Och den onde djävulen, han hatar när det här blir en insikt hos kristna människor, att det är så det ligger till. Och vi har fått auktoritet från Jesus Kristus att bryta den ondes makt på det sättet. I sammanhang, i samhällen och så vidare. Halleluja, sa församlingen. Ja visst, det är så. Men i alla fall, ja, man får ju ibland uppmuntra sig själv, men i alla fall... Men förstår ni va? Det här är, alltså, och han säger också så här, i Uppenbarelsebokens första kapitel står så här. Jesus är kung över alla jordens kungar. Det är inte FN. Det är inte EU. Det är inte Biden. Det är inte Putin. Det är inte Sveriges riksdag och regering. Det är Jesus som är kung över alla jordens kungar. Tänk om vi kristna borde begripa det någon gång, va? Istället för att förlita oss på människor jämt och ständigt. De där och de bestämmer det. Ja visst, de bestämmer. Vad säger Jesus för någonting till Pontius Pilatus? När han stod där och skulle bli korsfäst. Då säger Pilatus, du vet du inte att jag har makt att korsfästa dig? Och då svarar Jesus, du har ingen makt över mig om inte given ovanifrån. Alltså. Så ser det ut idag också. Ingen skillnad. I honom har vi också fått vårt arv, förbestämt till honom som utför allt efter sin viljas
beslut. Alltså i honom har vi också fått vårt arv. Vi har fått ett arv i Jesus Kristus. En arv. Vi lever i en tid då allt kommer att skakas. Allt kommer att skakas. Politiska system, alla ideologier, allting som människor har byggt upp, alla Babels torn, politiska, ekonomiska, filosofer, de kommer att braka ihop, bara rakt upp och ner. För det står i Hebreerbrevet så här att allt som inte är av Herren kommer att skakas. Och det är det vi ser just nu. De här profetierna går nu i uppfyllelse. Allt skakar. Det som inte kommer att skakas, det är Guds rike. Det kommer inte att skakas. Varför det? Därför han har all makt i himlen på jord. Och tillhör du honom, tillhör vi honom, så kommer inte det att skakas. Och när vi dör, ja då får vi komma hem. Halleluja! Alltså då kommer vi hem. Vi får skåda honom ansikte mot ansikte. Och det kommer bli en fantastisk. Tänk när jag dör så är det bästa framför mig. Det är ju helt fantastiskt. Alltså. Ja? Och det sämsta bakom mig. Tänk om vi förstod det någon gång. Det var någon äldre kvinna, jag förstår inte, jag får möta äldre. I alla fall, hon sa det till mig. Jag vill vara med och se vad som händer. Det vet du redan vad som kommer att bli, så det är ingenting att vara med om. Du kommer hem, ja, men hur ska det gå med alltihop? Det kommer att gå bra, så jag. För att när du dör så kommer du hem till honom. Och då blir det mycket bättre än att ligga här i sängen. Ja, alltså, men det låter inte krok. Men så är det, sa jag. Det är, vet ni. Det här, där har ni det här med evigheten finns redan här och nu. Genom den heliga ande så bor evigheten i mig. Och bor i dig som tror på Jesus Kristus. Som utför efter sin vilja beslut. För att vi som först har satt vårt hopp till Kristus ska bli till hans ära och pris. I honom är också ni, när ni hörde sanningens ord, evangeliet om en frälsning. I honom är också ni, när ni kom till tro, fått den utlovade heliga ande som sitt sigill. Som ett sigill, vad är det? Jo, som att det är löftes fullbordan. Ett sigill som bryts, alltså. Det finns i Uppenbarelseboken. Vi har fått en helige ande. Jesus säger så här. Jag ska sända en annan hjälpare till er, som ska vara hos er för alltid. Det är för att Jesus lämnade sina lärjungar på det som vi kallar Kristi himmelfärd. Sen 10 dagar senare så utgörs den heliga ande. Och då var det en annan hjälpare som kom. Och gjorde, vad då? Gör Jesus levande för människor. Gör Jesus levande. Håll på 2000 år snart. Och den heliga ande kommer att fortsätta sitt verk till den här tidsåldern tar slut. När den här tiden, då kommer inte den heliga ande att fortsätta med det. På det viset. För då kommer Jesus. Då får vi se honom i synlig gestalt. Men nu är den heliga andes tid. Nu är den heliga andes tid. Och det är detta, va? Den heliga ande, att ta emot den heliga ande. Så det här blir levande. För om ni inte har den heliga ande, vet jag ska berätta för er, då förstår ni inte ett dugg vad jag talar om. Ni förstår inte ett dugg vad jag säger. Jag sa en gång på ett möte, det var så här tragikomiska inslag. Alltså. Så du inte förstår vad jag säger, det beror på att du inte har en helig ande. Så kom det fram en kar och skällde ut mig. Så jag har inte förstått ett dugg vad du sa. Nej, sa jag, men vad jag sa, att du inte skulle förstå någonting som jag säger. Utan du måste ta emot en helig ande, då förstår du vad jag säger för någonting. Va? Så det var ju syn för sägen, va? Eller hur? Ja. Han tog emot den heliga ande, så det blir bättre nästa gång, sa jag åt honom. Ja. Så att, det här, förstår ni, annars blir de här skrifterna, det blir bara motsägelse. Det är bara konstigheter, hela tiden. Man kan sitta här, om man tar sitt vanliga mänskliga förnuft utan den heliga ande, kommer man hitta på 1000 motsättningar i hela de här skrifterna. Men i den heliga ande så ser man hela tiden vad Herren vill säga och att ordet verkligen är från honom och det är någonting som man kan leva av genom den heliga ande. Va? Du kan inte leva av ordet utan den heliga ande, det går inte. Det går inte alls. Därför att då blir det bara läror och ord av alltihopa, men det blir inte liv. Det är livet som det handlar om också. Det är liv utöver liv, nåd utöver nåd, va? Anden är en förskott, observera ett förskott, som garanterar vårt arv att hans eget folk ska befrias till hans ära och pris.
Och hans eget folk, vilka det är? Jo, det är de som tror på Jesus här. Han är skrivet till hedningarna i Efesus. Det fanns nästan inga judar där. Men det är juden som skriver det, Paulus. Alltså, man kan se hur hela hans perspektiv har vidgats. Så att nu är folket där, både judar och greker och hedningar, som tror på frälsaren. Det är hans utvalda folk, va? Här. Därför, när jag nu har hört om er tro på Herren Jesus och er kärlek till alla de heliga, kan jag inte sluta tacka Gud för er när jag nämner er i mina böner. Alltså, Paulus skriver detta, att han ber för de heliga i Efesus. Han hade många församlingar han fick be för han hade varit runt lite överallt där i Romariket. Och var det planterade, församlingsplanterade på olika sätt. Va? Med olika grupper, olika människor på olika sätt. Va? Olika kulturer. Vi tror ju oftast att Romariket hade en kultur, men det var det inte. Det var olika folk, men det höll samman av en stark militärmakt, va? Bland annat. Och de fruktar man skarpt med olika folk. Va? Men när han skriver detta, va, så säger han det: tacka Gud för er när jag nämner er i mina böner. Va. Varför det? Det är för att er kärlek till alla tror på Jesus Kristus. Jag vet att vår Herre Jesus Kristi Gud, helgens far, ska ge er visheten och uppenbars ande så ni får rätt kunskap om honom. Och då är det ju på det sättet, vet ni, att det får man ju inte på ett instant coffee. Alltså. Rätt kunskap, 15 minuter, det går inte. Det tar lång tid. Och det är för man umgås med den heliga ande, umgås med Guds ord. Då får man visheten och kunskapen om vad Herren vill mer och mer. Och man kommer också att lyssna till vad han vill och hans röst på ett helt annat sätt. Den som är av sanningen hör min röst, säger Jesus till Pontius Pilatus igen. Och det är det här med sanningen och kärleken. Det måste kombineras, och det kan bara kombineras i honom. Och när man lever i honom, va, så är det på det sättet att då kommer både sanningen och kärleken. Det finns såna här, om vi ska ta till lite grejer. Det finns någonting, vi lever i en tid, och mycket profetior kommer om saker och ting, va. Om man tittar, och det många gånger så är de profetierna, de stämmer och så vidare. Men det finns en sak som saknas, och det är kärleken. Det är kärleken saknas. Och det var det Jesus varnade för. Han sa, har vi inte profeterat i ditt namn? Har vi inte drivit ut i Matteus 7? Har vi inte drivit ut onda andar? Har vi inte helat i ditt namn? Och då säger Jesus, gå bort ifrån med ondskans hantlangare. Jag känner er inte. Jag ska berätta för er. När jag var nyfrälst så hade jag de verserna ovanför min säng. För att jag skulle hålla mig på mattan. Och det var detta, varje gång jag vaknade på morgonen så fick jag se de här biblerna som jag hade skrivit på väggen åt mig själv. Inte därför att se ner på mig, utan förstå vem jag har med att göra. Den helige, den rättfärdige, han som är en förtärande eld, han som bor i ett ljuset inkarnå, men som älskar till tusen när man kommer till honom. Jag är lite bekymrad idag, vet du, kära vänner. När det är så mycket profetiska budskap hit och dit. Och man gör det till ett plockepinnspel alltihopa det här. Nu är det skett där, ja, men då är det det bibelord som uppfylls där. Och så är det ett bibelord där borta som uppfylls där och så vidare. Det kan vara sant. Men vad är kärleken någonstans? Ni vet, Jeremia fick profetera över sitt folk. Då grät han gång på gång. Därför att han kände medlidande med folket. Va? Jesaja lika och Hesekiel också fick gång på gång göra fruktansvärda saker, men de hade ett medlidande med folket. Jag ska säga er en sak, jag saknar dig idag. Här får det vara hur stora profeter som helst. Men vad är Kristi kärlek någonstans? Det är sanning, ja, visst. Men vad är kärleken bakom det hela?
Vad säger Paulus i första Korintherbrevets 13 kapitel? Jag säger, om jag profeterade där, om jag talade i tungor, om jag var helare men inte hade kärlek, var jag som en tom tunna, som en tom tunna som rullar. Det skrev Paulus i första Korintherbrevet. Och han var både profetisk, han var också den som talade tungor mer än andra på många sätt. Men om jag inte har Kristi kärlek, så här, så är jag som en tom tunna. Det är ord att ta åt sig i denna tid. När människor plågas och när de ser saker och ting, står jag utanför och profeterar? Står jag vid sidan av? Eller är jag delaktig? När Jeremia, när han fick profetera, han grät också när han profeterade om edomiterna, ammoniterna, Moab. Han sa detta, fruktansvärt, du ser det här alltså. Och han sa till Herren, måste jag hålla på det här viset? Jag vill sluta. Och det är oftast igenkänningstecken på det här. Därför att det är när man är en helig att göra. Och det är att ta folket in till Herren. Ta det bön inför dem och säga detta. Herre, de känner inte dig. Gör dig känd för dem. Och ta folket inför hans ansikt och säga, Herre, du måste komma och upplysa dem. Du måste omvända dem. Du ska inte utföra det du tänker. Det är det här Herren längtar efter. Inte det här, jaha. Gör som Noah, bygger en ark så var det bra. Ja. Men vad gjorde Abraham? Vad gjorde Abraham för någonting? När de kom till Sodom och Gomorra, han sa, ja, men alltså, du kan ju inte förgöra dem som är rättfärdiga. Sen gick han ner i, han var nere i 5 till slut, Abraham. Men det fanns inte det ens en gång. Så han bad för de fromma. Vad gjorde Moses? Han bad för allihopa. Och rabbinerna säger det. Ja, Noah, ja, men han var rätt, för han gjorde som Gud sa, man bad inte för folket. Abraham, ja, han var lite bättre, säger de. Han bad för de rättfärdiga. Men Mose var den största bedjan, för han bad för allihopa. Han bad för både ogudaktiga och de som var gudaktiga. I Jesu namn. Varför det? Därför att han hade fått i uppgift att föra folket. Men hade också med Herren att göra. Så intimt, va? Så han gick och sa till Herren, du kan inte göra det här. Jag går inte en centimeter om inte du går med, för det är ditt folk. Han sa inte detta, bara för de fromma, eller det är ingenting, jag bara går. Och Herren sa, okej, då får jag med. Det är lite grann av det här vi måste ha idag. För Herren sitter på sin tron. Han gick på sin tron. Jesus Kristus, Guds högra sida. Han undrar, jag vill både ha sanningen och kärleken från mitt folk. Sanning, ja visst. Idag så har vi, men vi har ju varken sanning eller kärlek idag. Ingenting. Det är trams. Vadå? Kärlek, det är lite sentimentala känslor från predikstolar. Vad är det för någonting? Det är trams. Det är väl ingen kärlek, det är bara tok. Och sanningen, ja, men den är svår. Det är den inte alls. Men det svåraste är kombinationen av kärleken och sanningen. Och det är dit Herren vill föra sitt folk. Ta ett exempel som vi har i landet. 30 000 barn offras varje år genom aborterna. Har vi medlidande med de barn som dör? Eller ser vi det bara som siffror? Ja? Alltså 30 000 gåvor ifrån den levande guden offras på världsfärdstadens altare varje år i Sverige med korset på frägar. Har vi medlidande med de barn som aldrig fick födas? Gråter inför Herrens ansikte för att hans gåvor har blivit död? Ja. Hur är det? Eller säger vi, ja, sånt händer.
Eller vad säger vi åt de mödrar som har genomgått, som leder av synd och skam? Jag möter dem, jag jobbar som sjukhuspräst. Och visste inte var de skulle ta vägen för att deras barn inte fick födas. Vad ska man göra då? Ja, man ska be och säga du får förlåtelse. För Herren och barnet överlåter vi Herrens hand. Så ser det ut. Och det är det här Herren vill. Inte detta, de gör så, de gör så. Ja visst, det är sant. Men han vill ha kärleken, han vill ha våra hjärtan. Jesus kärlek är så stor och stark så han har förlåtit mig en avskyvärd syndare. Han har förlåtit dig, han har tagit skammen och skulden. Och nu bara vill han en sak, det är att vi blir delaktiga i det här. Jag ber att era hjärtans ögon ska få ljus så att ni förstår vilket hopp han har kallat till, hur rikt och härligt hans arv är bland det heliga och hur oerhört stor hans makt är oss som tror, därför att hans väldiga kraft har varit verksam. Och det är det handlar om hela tiden. Och när man ser de här fruktansvärda krigsscener och så vidare, va? Det är hemskt att se barn bli mördade, alltså, både i Israel och Gaza och så vidare. Judiska barn i Israel och palestinska barn i Gaza och så vidare. Sargade ansikten och så vidare. Och inom mig så bara är det som sirener som kommer hela tiden. Alltså, det är katastrof. Det är människan lever av hat och hämnd hela tiden. Uppfylld av hat och hämnd. Och när man är uppfylld av hat och hem, det kan hela hela folk, det kan hela, det är det som det är i Mellanöstern, men det finns i det här landet också. När människor är uppfyllda av hat och hem, vad händer då? Då får djävulen fritt tillträde. Hitta på precis var som helst. Varför blir det så? Jo, det är för att fadern ger honom legal rätt att angripa. Det är för att folket lever i hat och hem. Tror ni inte läs ordet? Ja, men skulle inte det här vara en uppbyggligt möte? Det är där det är. Det här är uppbyggligt. Då frågan är, hur får Herren verka i ditt liv? Bor han i ditt hjärta? Är det han som är här i ditt liv? Eller dina idéer som är, din teologi som är här i ditt liv? Eller vad är det för något? Visst, vi ska hålla oss till läror och teologi. Men det får inte bli den kalla teologin. Den som är helt hjärtlös. Och där det inte finns någon värme överhuvudtaget från Guds hjärta. Oerhört viktigt. Det är det han jämt ser på det sättet. Den kraften lät han verka Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida himlen, högt över alla härskare, makter, kraft och herradömen och alla namn som kan nämnas, inte bara denna tidsålder utan också den kommande. Allt lade han under hans fötter och honom som är huvud och allting gav han till församlingen som är hans kropp, fullheten av honom som uppfyller allt i alla. Amen. Herre, vi bara prisar och tackar dig att du än en gång kommer och besöker ditt folk. Det är för att du är en rättfärdig Herre. Du är sanningens Herre. Du är helgelsens Herre. Men vi tackar dig också att du kommer både med sanningen och kärleken. Att vi ska tillhöra dig och låt oss våra hjärtan krossa våra hårda hjärtan så att vi får ett hjärta efter ditt sinne och förstår att vi också, du lider med människor gång på gång, med barn som blir misshandlade och dödade överallt. Vi ber dem Herre att ge oss en barmhärtighet efter ditt sinne. Och jag ber nu också Herre att den som inte har tagit emot dig Jesus, är det dags att göra det kväll. För att få tillhöra dig. Du som en kärleken som står över allt annat.
ber Herre nu att du kommer med din kärlek. Jag ber för dem som kanske sitter här i salen att det är dags att ta emot dig Jesus och få dig Herre i sitt liv. Du som är sanningen och kärleken och få leva med dig i evigheternas evighet. Och du som sitter och lyssnar där på YouTube, samma sak för dig. Det är dags för dig att ta emot nu det här. Innan det är för sent. Därför att Herren, han tvingas inte på mig, men du kan be om att han öppnar ditt hjärta så att du får ljus över ditt liv och att sanningen och kärleken i honom kommer i dig. I Jesu namn. Amen.